Ja, hur ser det ut så här? Efter en jävla massa om och men så fick jag av. Alltså cylinderbanken satt ju något jävulst. Och jag vill ju helst inte skada något, men nu har jag fått av att. Och allting gick väl, för kolvarna har jag fått av. Men givetvis, det är alltid det här typiska jävla Murphys helvete. Allting går bra. Till exempel ska man lossa 100 bultar så 99 går alltid bra att lossa. Det är alltid den sista som jävlas. Ska man lossa 3 bultar så går de första 2 bra. Det är den sista som jävlas. Exakt samma sak hände här. Jag lossade kolvarna en efter en efter en. Gick alldeles utmärkt, inga som helst bekymmer. Sista kolven. Där var den här, ja. Så är den ringen som ni ser där inne. Den flög all jävla världens väg. För att den stack mig i fingret och då automatiskt utan att man tänker på det. Bara rent reflex så hugger man. Alltså man tar bort fingret. Och jag bara hörde gdink någonstans. Typ på det hållet något. Men good luck att hitta den. Alltså det är bara dumt att misslyckas. Hur som haver. Jag har gjort lite beräkningar. Jag har även gjort lite. Kolvarna ser faktiskt jävligt bra ut. Inga som helst repor eller någonting överhuvudtaget. Cylinderloppen ser helt underbara ut. Tacksamma i detta fallet även denna gången som ni ser, som jag ville liksom då ge mig på. Varför jag ville ge mig på den här. Det är att den har ju tjockare andra kompressionsring än första ringen. Men den måste ha ätit olja som en gris. Varenda oljering sitter fast som fan. Och tittar man ner i de här hålen som ska gå då leda oljan genom. Där ser ni. De är ju nästan allihopa helt igentäppta. Så nog fan har den käkat olja, så därför den ser ut lite som den gör ju i kolvtoppar och förbränningsrum och så vidare. Men jag ska av med kolvringarna, tvätta rent om och ta en borr och borra på 8 hål rent alla dem. Ni ser det går ju inte, det är bara koks alltihop. Så alla de oljeringarna eller hålen där ska ju bli rensade så att den kan man se igenom där. Men det är den vanliga biten. Det jag har gjort nu beräkningar, det är att cylindern som är här. Om man tittar på den. Ni ser. De ser jättefina ut. Allihop. Men. Den packningen. Som är här i botten. Och snackar om än en gång. Samma sak där. De kunde göra saker förr. Varför kan man inte ha samma kvalitet då? Det sitter ju O-ringar där. Och de O-ringarna är fortfarande lika mjuka som om de hade varit nya. Varför kan det inte vara så idag? Men hur som haver. Den cylinderfotspackningen. Den här. Den har jag mätt. Tagit med digital skjutmått. Och den är en halv millimeter. 0,51. Är den. Och min tanke är att jag skippar den. Då kommer kolven sticka upp 0,46. Så vi kan kalla det för 0,5. Så den sticker upp då. Kolven kommer sticka upp genom toppen. Eller genom cylinderbanken. Vi säger en halv millimeter kallar vi det för. Topplockspackningen som är här. Den är 1,2. Vilket innebär att topplockspackningen kommer minska tjocklek i och med att den fattas där. Så kommer den motsvara då 0,7. Sen när jag tittar på hur förbränningsrummet och hur kolvtopparna ser ut så är det ju lite nerfasat här. Men det har ju liksom ingen betydelse för jag kan ju ta och fimpa lite. Så min tanke är att jag svetsar upp förbränningsrummen. Nu ska jag se om jag kan påta ihop lite i plast. Så eller sån här. Modellera. Så ni kan se på ungefär hur jag menar. Så när det är uppsvetsat. Så ska den ju planas
Och då är det från den planytan som har toppen idag, den. Så ska den ner. En halv millimeter. Ja. Kanske inte riktigt en halv millimeter, men någonting sånt. Ish. Jo, en halv millimeter. Precis, det är det jag vill ju. För kanske till och med en millimeter. För att det kommer ju gå fritt. Jag tänkte ju gå ner rätt så mycket. Så den är typ kant i kant där. Och för i MC-världen så säger man ju att frigångventil eller kolv. Alltså frigång kolv till ventil. Så är det en tiondel per tusen varv. Och ska den då göra 6000 varv så behöver jag 6 tiondelar frigång. Och det får jag ju genom att addera och ta bort och fräsa bort och så vidare. Så jag kommer ju vara lite brutal och chansa lite på. Men jag menar, det finns ju kött att ta på här. Även om det är lite, men lite här, lite där och lite hit och dit. Så enligt rent som jag räknar så ska jag hamna på 15,3 i kompressionsförhållande. Och vad jag vill uppnå, det är minst 15. Och då kan man ju tycka att ja, 15 är för lågt för att det ska vara en diesel. En förkammardiesel. Och ja, det kan det ju vara. Men än en gång läser man de här gamla Technos-böckerna som jag har. Som jag kallade för många år sedan i en film på YouTube här för min bibel. Där finns faktiskt gamla 60-tals förkammardieslar som de har producerat i serieproducerat för olika maskiner och lastbilar och så. Och de hade inte mer än 15,5. Och de var förkammare. Visst, de var ju mycket långslagiga och små i borr. Dessa här är ju nästan kvadratisk. Jag tror det skiljer 1,5 mm slaglängd versus borr. Den är 71,5 i borr och 69 i slaglängd. Eller 69, någonting som korkade komma hela tiden. Mm. Och då är ju min tanke att i och med att jag gör så, så får jag 15 i kompförhållande. Sen har jag tänkt att göra någon form av konstig version av förkammare. En Burman eller Buchman tror jag det heter. En diesel från den här gamla böckerna. Den har ju inte en förkammare direkt. Den förkammaren är ju mer som en, om ni tänker, om ni har ju spridaren här. Så därifrån spetsen där så mynnar den ut bara en liten svag kona. Och sen träffar den ju då kolvtoppen som har ju en liksom en svacka typ. Nästan som en skidbacke som den ska kasta runt och turbulera det. Så någon form av någonting sånt har jag tänkt att använda här. Men jag bygger upp den här i sån här modeller så ser ni lite vad jag menar. Jag tänkte mig typ någonting sånt. Så att det blir ju typ, man kan säga att det är bara i stort sett ventilen har plats att öppna. Och ventilen har plats att öppna. Och där ser ni skönjer i stiftet där. Och där stiftet är, så är tanken att förkammarens, typ som den här, gänga. Men det ska inte vara ett stort hål där. Utan den ska vara ju liksom mer svarvat som en sfärisk. Och gängar man in den, så när den är på plats nedspänd, så ska den ju ha ju öppningen, om man säger, mot den där. Så den ska ha liksom en 45 graders öppning som ska mynna mot det. Så att när den spottar ut så ska det ju virvla runt här in. Och likaså när kolven kommer upp och komprimerar så börjar ju luften av detta här och den där snurra. Men den har ingenstans att ta vägen mer än in genom det hålet. Och då blir det ju att den förhoppningsvis värmer det där. Jag vet inte. Som sagt, det är bara en teori. Det är baserat lite grann på de idéerna som finns att läsa i de här gamla böckerna. Och sen lite efter eget huvud som jag tycker liksom att... Ja. Det är som sagt, allting är bara rent kul experiment. Jag tycker det. Vissa spelar golf. Andra, fan vet jag, håller på att slå ihjäl folk och skjuter. Jag tycker detta är kul. För mig är detta avkoppling deluxe. Så, Och det är så. Hobby kostar pengar. Så skulle detta gå åt helvete så, ja. Då har jag förlorat de pengarna. Men då har jag lärt mig något nytt. Då vet jag att det inte funkar så heller. För att jag ger mig inte. Som sagt, när jag byggde den här Volvo-motorn, så var det betydligt lättare mat att få tag i. Alltså, den var ju nästan, maten var ju
färdigt tuggad. Jag skulle bara svälja det på rätt sätt. För att om man säger, jag hade en block som hade en flat kolv som en 23. Och sen fick man ju ta en herontopp från en 230K som hade ju flat förbränningsutrymme i toppen. Och när man dunkade ihop de två så, ja, det var ju kompressionen, kompressionsförhållandet, allting var färdigt. Så det var bara att lösa problemet med förkammarna och bygga en pump och ställa in rätt tändning. Sen var det bara att trycka på startknappen som funkade. Och det kommer ni ihåg ju om ni har sett på kanalen. Här är det dock betydligt svårare. Men det är ingen som har sagt att det inte ska gå för det. Så jag fortsätter här så ser ni vidare. Ny dag, ny avsnitt eller ja, ny inspelning. Vad tycker ni om detta? De är ju för fan nästa som nya. Jag har bara precis gnuggat av dem lite med den spindeln där uppe som ni ser med stenarna i. Så de är i superskick. Cylinderbanken i alla fall. De ser helt perfekt ut. Så jag är väldigt nöjd. Så detta ska bara tvättas av. För den ser allt för jävla mygigt ut. Och nu har jag även detta här har jag gjort rent undersidan. Satan var packningen satte. Alltså den var ju fastbränd värre än jag vet inte vad. Så det är fixat där rent. Så nu är det den här biten som är kvar. Nu ska jag bara stoppa ner laser eller något shit eller någonting. Jag vet inte vad jag ska hitta och stoppa ner här. Och undviker att få ner skit. Ja, så lite som möjligt. Visst, det kommer ju komma ner skit. Men min tanke är ju att jag tar väck oljepluggen. Och tar väck oljefiltret. Och sen sätter en butta där under motorn. På uttappningen. Och så öser i diesel här och tvättar rent och sköljer så mycket det bara går. Så blir det vad det blir. Men som sagt, den här packningen sitter i något jävligt. Och det är ju stenhårt. Det är sådana här flisor. Så det är som bakelit. Men den är 0,5 tjock. Så jag har ringt även till Kari och beställt en packningssats. Tyvärr nackdelen är lite så när det är så gammalt att det finns ju inte mycket att få tag i. Men han hittade någon. Han sa att det var från samma fabrik som tillverkade Yamahas, Kawasaki, Honda och Suzukis originalpackningar. Det är ett företag i Japan som tillverkar packningar åt alla dessa här. Men nu får de ju inte sälja under Yamaha-namnet utan de säljer det då som no brand typ. Men det är fortfarande japanskt original. Och då var det en komplett packningskit till hela motorn. Med alla packningar inklusive topplockspackning, ventiltätningar, ventilkoppspackning, cylinderfotspackning. Alltså allt vad som finns packningsväg i motorn. I motorn då alltså. Så gick det. Jag kom, det var faktiskt inte. Jag förväntade mig betydligt dyrare. Men det var ju någonting på 12-1300 spänn. Så det var ju rätt så överkomligt. Så det sa jag till honom. Bara köp hem skiten så kommer jag hämta den när den kommit ju. Så nu ska jag starta sorrandet. Så det kommer jag kommer inte filma mycket. För det kommer ju dyna som fan. För jag vill sätta igång lite värme. Här är. Jag vet inte om ni ser, men det är fortfarande kallt. Jag är inte med 2 grader, tror jag, knappt. Och jag vill starta även ultraljudstvätten. För jag tänkte jag dunkar ner kolvarna i ultraljudstvätten och kör dem en halvtimme där var. Så får vi se vad det blir, hur rena de ser ut. Ja, som ni ser så har jag varit duktig. Kliniskt rent, hela ytan. Och som ni hör så är ju ultraljudstvätten igång. Jag stänger av den här så den startar så ni hör vad jag säger. Och sen har jag kört kolvarna i ett styck. Men det släpper ju inte i ringlandet ändå. På oljeringen. Den sitter ju fast. Så nu har jag bestämt mig för att plocka i tur dem del för del, bit för bit och tvätta dem. Och då ser ju spåren ut så här efter jag. Där fick jag ju gnugga lite. Men
Det är ju betydligt renare. Och sen hålen här. De var ju helt ensatta. Det som jag visade här tidigare. Så nu har jag tagit och öppnat upp dem. Nu ser ni igenom hela vägen. Så här i ringlandet där så är det ju en 1,8 mm borr. Och där i kanten är det ju en 2 mm borr. Så, så nu ska jag ju påta tillbaks lite försiktigt ringarna. De har jag fått med städa rent här på insidan. Där inne. För de var ju fruktansvärt med skit på insidan här också. Och sen har jag haft ner dem i respektive cylinder. Sen har jag mätt dem med bladmått. Lite slitna är de ju. Det kan man inte neka till att den har gått 6000 mil ju. Men för projektets skull så duger de. Och köpa några nya ringar för 1000 lappar för att ifall att kanske lyckas eller inte så nej. Skulle det vara att det visar sig att det lyckas ju och den vill starta och den går. Då kan man investera i splink, nya ringar, kanske till och med en nya kolvar. Inte fan vet jag, högkomstkolvar, nej det tror jag inte. Vi får se, vi får se. Men nu kör vi på detta. Fan vad det är underbart då, måste jag säga, och ha en högt, inte högtryckstvätt, förlåt, ultraljudstvätt. Plockat ner kolvarna, tvättat rent dem, haft alla ringar av, tvättat rent. Alltså det blir så kliniskt rent i spår och överallt. Nu är allting fritt, allting rör sig som det ska. Helt jävla underbart. Så nu är alla 4 kolvar tillbaka på sin plats med sina kolbultar etc. med mera med sina ringar. Så nu är det ju bli helg för mig. Så det är dags att köra till jobbet. Men så nu kommer jag inte göra någonting på ett par dagar. Förvisso det vet inte ni om ju, men så är det. Så nu får den ligga här och vänta. Ska ta och tvätta av cylindern också. Och sen blir det skaffa lite sån vört. Ska se vad jag kan köpa. Jag har haft det tidigare. Men för jag vill gärna inte använda Biltemas. Det är säkert inget fel på den, men det känns bättre att ha lite mer kvalitet. Så jag ska ner till AD på måndag och se om jag kan köpa någon sån här vört. Tätningssilikon eller packningssilikon. Och sen trycker jag dit cylindern. Och silikonar den här ytan så det inte läcker någonting. Fast det är kanske lite dumt ändå. Nej. Nej, det är det förvisso inte. Jag kan ju sätta någon distans. Bunker motra här. Eller något rörbit eller någonting. På ett par ställen så jag kan spänna ner cylindern. Annars kommer ju silikonet att härda. Och då blir den ju inte 100% diktan. Mm. Så det får jag göra. Så får det bli. Eller så bara stoppa ner. För det jag är mest nyfiken på är att när cylindern är på plats stämmer min teori med en halv millimeters uppstick. Det borde, alltså det ska jag göra det. Alltså är den fotpackningen en halv millimeter så borde ju kolven sticka upp då en halv millimeter mer eftersom den vände nästan kant i kant. Alltså det var precis ett litet könshårs nedstick. Så kan bli spännande att se. Men nu skiter vi i detta. Vi fortsätter sen.